What's up? Kom, vi får plats. Får jag plats? Ja, oj, oj, oj. Jag sitter på strån. Nudge mode. Så vi kallar det för. Får du prova, Maria? Den här, nu är vi ner. Ja, det var sån här. Det är en del för att komma till spåren, tror jag. Vilket spår ska ni åka mot? Om de är nu, va? Omonia. Vilken tur, va? Ja. Okej.